De här tävlingarna har vi ändå kört en hel del nu. Så den här känner jag att jag kan lite bättre än de andra vi har kört idag. Så kommer det säkert gå skit på för att jag sa så. För varenda gång jag har sagt att det kommer gå bra idag så har det bara gått dåligt. Men än så länge leder jag. Kom igen hästen, kom igen. Bra, bra, bra. Oh my god, kan det här vara mitt första poäng? Oh my god, det laggar så mycket. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, oh my god. Jag tror jag vann. Jag tror jag vann. Jag tror jag... Ah! Party. Jag vann. Jag har fått ett poäng. Jag har fått ett poäng. Yay! Det står 1-12.